Tjenare! Idag tänkte jag att vi skulle göra ett litet frukosttips. Jag har gjort förut med müsli. Och jag ser ju där mycket som är ute och vandrar. De äter mycket gröt. Men det blir så kladdigt och jäkligt i kastrullerna. Så jag kom på, varför gör man inte så här? Och så kollade jag lite mer på nätet och så här. Och såg jag köpa en sån här portion med färdig gröt då liksom. Som man har med sig ut. Kostar 65 spänn. De skojar ju. Så det vi behöver idag. Havregryn. Vi behöver lite socker. Vi behöver lite torkade bär. Vi behöver pulvermjölk. Sipppåsar. Kanel. Och lite salt. Och lite mått. Ja, så vi... Vatten har jag satt på där i bakgrunden där med. Så att vi kan ju prova det här också. Vi tar en påse. Jag gör bara en portion. Det är mycket bättre. För det gjorde jag alltid fyra och fick så många över. Där är ju... Så kan man ju äta ur påsen sen när man inte kokar i kastrullen. Så blir det ju ingen disk när man är ute heller, va. Det är ju... Bara det är ju underbart. En portion är lika med en deciliter. Men jag är ju lite hungrig på morgonen. Så jag tar... Ja... En och en halv ungefär. Det är gott att få en stadig frukost tycker jag. Så, och så har vi lite salt. Ja. Så där. Två teskedar med socker. Det måste man inte ha om man inte vill, men det kan ju vara gott med lite extra energi när man är ute där på dagarna. Några stänk med kanel. Det går ju inte att äta gröt utan kanel, det förstår ju alla. Jag tänkte ta torkade hallon, men jag hittade gojbär bara. Fanns i affären. De smakar inte speciellt mycket de här. Hallon hade varit godare eller blåbär. Men det kan man ju plocka på fjället när man är ute. Eller i skogen. Så. Då var det receptet färdigt så. Men nu kommer en grej till. Jag kan aldrig äta gröt utan att ha mjölk till. Så jag föredrar då att ha med mig som man kan blanda i sin kåsa eller sådär, pulvermjölk. Och det får man ju inte med då när man köper i de här färdiga påsarna. Nej då, då tar man två. Två matskedar. Baka ner det i ena hörnet här. Så som jag gör när jag gör potatismos och så, det är ju samma. Så där har man ett litet paket. Ja, det är inget. Sax här kanske. Kan klippa bort den. Onödig vikt. Den var slut. Så gör man. Ett litet kryste. Så lägger man i den där. Så där, då har man en fin, lätt vandringsfrukost som man kan ha med sig. Det är ju fantastiskt enkelt liksom. Det kan man göra då för hela resan på en gång. Man behöver inte göra dem styckvis, man blandar alla på en gång. Klipp man ju diska kastrullen. Men nu är det som vanligt, som jag brukar säga, när vi är här ute i skogen så får vi ju proväta det här delikata. Men nu är jag ju inte i skogen, jag är ju i köket. Så då får vi äta det här. Så där, då kokar vattnet här i bakgrunden. Nu slår vi på det här. Ja. Någonting sånt där ungefär. Kanske en aning till, det suger åt sig ganska mycket här. Det här blir nog bra. Skakar man om lite grann i det. Den här får vila här i 10 minuter. Så där. Städar jag undan lite. Klipper vi där. Och så kommer jag tillbaka. Så där, då har det gått ungefär 7 minuter. Då kan vi börja med
mjölken här då. Häller vi den i lite vatten i kåsan. Ja. Nu är den med lite riktigt 2 deciliter men och ett ungefär. Det kan ju vara lättare om man har en liten flaska med sig. Typ en liten petflaska och någon som man har druckit. Kan man tvätta ur den. Kan man skaka detta, det blir lite lättare. Det här går bra så här med, det löser upp sig. Det är ju som riktigt fin kall mjölk. Kallt vatten och pulvermjölk. Fantastiskt. Gröten har vi här. En salig sörja. Ni ser, den har sugit åt sig allt vatten. Det blev inte många droppar över. Så här brukar jag göra. Så slår man på mjölken här. Så här gillar ju jag att äta min gröt. Sen hur ni vill ha det är ju en annan sak. Fantastiskt. Man behöver inte slå ihjäl mjölken på en gång där. Jag kan ta det i etapper. De här små bären med. Superbra frukosttips. Vi hoppas att det här smakar. Så ha det bra till nästa gång. Hej så länge.